Hej alla barn och välkomna till halv fem. Idag är det den 12 december och det är dagen före Lucia. Så jag tycker ni ska lägga er ordentligt tidigt ikväll om ni ska orka upp och lussa imorgon. Alexander har namnsdag idag. Grattis Alexander! Nu ska vi se det 10:e avsnittet av Barnen i höjden och där händer det saker. Flygintresserade Benny träffar flygkapten Holm och Gary, han trollar med posten.